Tjena! Oskar är igen på alla möjliga bibelfrågor. Och nu om några dagar här så är det ju val. Och jag passar på att hissa Sveriges flagga här i bakgrunden. Och jag skulle vilja påstå här då att valet faktiskt handlar om två olika flaggor. Antingen mer av den här flaggan eller mer av EUs flagga. Eller den så kallade Maria-flaggan. Nämligen en katolsk flagga om vi går till botten med det hela. Och den här då flaggan är ju från reformationen med Gustav Vasa och Martin Luther. Då har vi fått det här korset i våran flagga för Sverige. Och nationalstaten Sverige växer fram då i och med det på 1500-talet. Så det är här vi står då i valet mellan faktiskt då nationalism och globalism, och även då nu är ju många som hävdar att man inte ska blanda ihop religion och politik, men det är precis det jag ska försöka göra här på ett så bra sätt som möjligt, och inte blanda ihop det på fel sätt. Men det är ändå så att vi har många saker i Bibeln som tyder på att det här är inte två olika begrepp, och det som står om den absolut sista grejen som ska hända är att Herren ska bli en över hela jorden. Och det är ju både ett politiskt och religiöst rike vi pratar då om. Guds rike alltså, som vi predikar om. Det är inte egentligen frånkopplat från politik. Men jag ska försöka reda ut det här begreppen. Och vi börjar med att köra ett intro. Fortsätter vi på den inslagna vägen om religion och politik. Och som sagt, jag tror att valet nu handlar om framförallt det som brukar kännetecknas som, eller sammanfattas som, globalismen och då nationalismen. Men vi ska veta det, nu försöker man göra de här begreppen bara till något världsligt frånkopplat, kyrkor och såna här saker. Men så enkelt är det inte, skulle jag påstå, utan det här globalismen som framförallt kommer ur romarriket och den romersk-katolska kyrkan som alltså ville ta över hela världen. Det är en religiös idé också från början. Och på samma sätt är då nationalismen, där vi alltså tog oss ur det här globala systemet som var innan reformationen då. Det är också en religiös idé från början. Så att det här kan ni ta till er, ni som bara ser nationalismen som politiskt, demokratiskt eller någonting. Alltså det är, allting kommer från Bibeln egentligen, om man ska hårdra det. Så att det är därför jag vill ta upp det här. Och sen då, om vi börjar med det här med Guds rike och Herren ska bli en över hela jorden, så är ju det såklart ett globalt projekt, men det är inte det här tyrannriket då som vi såg att romarriket blev, och som även då det talas om att det här antikristliga riket ska vara innan Jesus kommer tillbaka och upprättar det här gudsriket. Så att det här har med både religion och politik att göra. Men om vi börjar då med Bibelns, framförallt då nationalism, som var då Israel. Nationen Israel alltså, och vi har det här med kung Davids tron. Så var det att det fanns en kung, och han hade då rådgivare eller profeter vid sin sida som gav honom olika tips som de hade fått från då Gud. Sen hade ju David en egen relation till Gud, men det räckte inte till, utan han behövde också de här rådgivarna, alltså religiösa rådgivarna. Och han var ju också religiös, så att det blir liksom, allting smälter ju samman där. Men det var ju en statsapparat, och det var så här, va? Så att där smälter det absolut samman. Och det här systemet då med profeterna och kungen är ju något som inspirerade just reformerta nationalstater. De hade ju kungen och dess rådgivare. Sen är frågan hur mycket Gustav Vasa lyssnade på prästerna från Svenska kyrkan, det kan man ifrågasätta, men det är ändå så det gick till. Och innan fanns det också då att kungen hade de katolska prästerna som
rådgivare vid sin sida. Men nu har vi ju demokrati och statsministrar och de som bestämmer, presidenter, har ju också rådgivare. Så att det är ändå, även om vi har bytt system, så har vi ändå den här möjligheten, så att säga. Så därför kan ju då religion påverka politik. Och ett väldigt aktuellt exempel är just Donald Trump, som har väldigt många rådgivare som ber med honom och förmedlar olika uppenbarelser. Så det här är absolut levande, precis som det var på Bibelns tid, även i demokratiska stater. Samma sak då, i det här antikristliga riket, och det är också det, ska jag säga innan jag fortsätter, det är också den tronen, det är den tronen som Jesus, när han kommer tillbaka, kommer att sitta på. Så han kom ju när det var det här första romarriket och globalistiska tankesätt, egentligen romarna ville ju ta över hela världen. Och han kommer också komma tillbaka, det här är ju intressant, den kopplingen mellan första och andra tillkomsten av våran Herre Jesus Kristus. Så kommer det också då vara något liknande system som vill ta över hela världen. Och det kallas ju då det antikristliga riket och globalismen helt enkelt. Och det är också en religiös konstruktion, ska vi säga. Sen är det att antikristliga riket, där vill man ju alltså få bort, han kommer ju dyrka en gud som inte någon har dyrkat innan. Alltså det kommer en slags ny religion. Så det är därför han kommer inte ur något, han kan komma ur det gamla, men han kommer ändå försöka göra något som ingen har gjort. Det är därför folk kommer kanske då börja tro på det. Vissa kommer tro på det, eller ganska många rättare sagt. För då handlar det ju om alltså att bryta ner alla andra religioner och skapa en ny grej. Och det kommer framförallt genom då den här personen som kallas den falske profeten. Som är en sammanfattning av alla falska profeter, ska man kunna säga. Som då hjälper den här politiska då, antikrist, att kontrollera och styra världen. Men det är det här som är under uppbyggnad och har varit det hela tiden, och katolska kyrkan försökte ju då innan reformationen kom att också kontrollera via kejsaren och såna här saker. Men då kommer ju reformationen och ändrar om, rör om i grytan här. Och vi får ju de här mer självständiga nationalstaterna, och det var ju en bra grej för att bromsa vi upp det här antikristliga riket. Och det är det jag menar behöver hända ännu en gång här, för det här vet vi inte, tiden eller tid och stund vet ju ingen, så att säga. Och det vi ska göra som då som tror på Jesu Guds rike, det är ju att motverka de här antikristliga tendenserna helt enkelt. Vad jag tror är på gång nu, det är alltså reformation 2.0, där mer och fler länder lämnar då det som nu har blivit nya religionen inom Europa, det är alltså EU, som också då, som jag var inne på, härstammar ur katolska kyrkan. Man vill ju inte prata så mycket om att det är religiöst eller någonting, utan det är bara en freds och handel och sådär, men det är religiöst. När vi går på djupet, och det härstammar just ur katolska kyrkan, som har, vill ju ta revansch efter reformationen såklart, och återreformera. Då är många av de här ordersällskapen, som jag pratade om tidigare, jesuiterorden, där då påven är med, han är den första jesuiten som är påve. Det är därför han har varit så pass annorlunda också, han har ju gjort många saker som har väckt debatt, både familjesynen på familjen och många olika saker han gör. Så vad vi står här då inför, det är alltså det här med antingen fortsätter vi in i det här globala antikristliga systemet, eller så tar vi ett steg tillbaka, gå tillbaka till trygga Sverige med där vi hade kristendomen framförallt som ledstjärna. Tio Guds bud var ju mycket det lagar och regler stod på, och det fortfarande gör. Alltså, vi har en grej som där, vi är alla lika inför lagen, och det är en grej som kommer från Bibeln, från då nationalstaten Israel, där man liksom hade då vem som än bor där, och är det invandrare eller infödd av jude. Man var ju inte främlingsfientlig eller så, men alla skulle följa samma lag. Det var en liksom grundpelare i hela samhället. Så det kan inte finnas två olika lagar och sådana här saker.
Och det vill vi också ha i Sverige, och det är många som tjatar om det just nu. Men det är alltså en biblisk tanke. Så vi måste ju förstå det här. Många saker det vi gillar liksom med, ja, i våra nationalstater vi håller för ja, bra värderingar och så vidare. Det kommer ju från Bibeln, det kommer från kristendomen. Och det har ju varit en systematisk då, att vi har smutskastat vårt arv och så här, i skolläroplanen och så här, man går emot nationalism och liksom saker. Och visst, rasism och alla de här dåliga sakerna som Hitler kom med, det är något, den formen av nationalism ska vi absolut gå emot. Men det är viktigt att komma ihåg att just det här med rasism och rasbiologi och så vidare, det kommer ytterst sett ur evolutionsläran faktiskt, ska jag påstå här. För att, och det är diskuterat med några också, även vanliga historielärare som faktiskt håller med om det, att utan evolutionsläran, just det här med att starkast vinner, starkast genen är viktiga, så har vi ingen rasism egentligen, för Bibeln är inte rasistisk på det sättet, utan alla kommer ju ur en och samma människa, så Jesus har skapat, Gud har skapat världen genom Jesus och alla människor. Så här. Det är väldigt då likvärdigt egentligen mellan alla grupper. Men just rasismen kommer ju ur då evolutionsläran istället, som vi fortfarande har i skolan. Och det vill man inte liksom kännas vid riktigt och koppla ihop. Men om man ser på just vad rasismen gick ut på, att det är en starkare ras och den överrasen och de här sakerna, så är ju det just ifrån det här evolutionstänket, att den starkaste ska överleva, och då är det bäst att den rasen så att säga fortplantas, och de här som är lite svagare, de ska vi rensa bort och förtrycka och så. Så det är därifrån alltså då vi har begreppet rasism. Så man har ju helt försökt att då blanda ihop det här bara för att trycka ner det här med nationalismen och just kristendomen och flaggan. Men det var just det som förhindrade rasismen och många världskrig egentligen då. Längre tillbaka i tiden, för vi har aldrig haft ett så stort krig som första och andra världskriget. Och det kom ju efter då, evolutionsläran och det här. Man vill ju smutskasta Bibeln och att säga att nej, men det var ju Bibeln som gjorde det, och kyrkan, det var det som gjorde att det var så strängt och straff och pina och så. Och visst, det fanns mycket sånt också, jag förnekar inte det. Men just när vi tar in det här andra istället då, där evolutionen och globalismen och det här, då får vi något ännu värre, skulle jag säga. Så därför behöver vi behöver en reformerad kyrka och en reformerad saker. Det är det som är den bästa lösningen. Och reformerad då, nationalism skulle man kunna säga, som inte har något med rasism att göra. För Bibeln är ju då, vi poängterar en gång till, det positiva med nationalismen, det är ju det att vi slipper det här Babels torn-grejen. För det fanns ju ett rike då, lett av Nimrod, precis efter Noas flod, som står beskrivet om här i Bibeln, första Mose kapitel 12, som var ett globalt styre där man försökte få alla att gå åt samma håll, men utan att följa Gud. Och det var ju det som blev det här tornet. Man byggde tornet för att man ville starta krig med Gud och komma upp i himlen och hålla på sådana här vansinnigheter, och det här rasar ihop, och från det har vi olika språk och olika nationer, därifrån det kommer. Och det var något positivt just för att vi skulle hindra så att det skulle bli det här, för till slut så blir det ju då att Gud måste dränka jorden igen när det blir det här upproret hela tiden. Så det var därför vi spreds ut och fick olika språk. Innan hade vi bara ett språk. Så det är alltså grunden för varför nationalismen är något positivt. Men då Satan och hans fallna änglar och demoner och allt det här vill ju hela tiden komma tillbaka till det där Babels-tänkandet, och det är det som finns i EU och FN och de här organisationerna som vill få till en global stat, en global makt, och det är alltså tillbaka till det här Babylon-tänkandet. Och vi har ju det här Babylon i Uppenbarelseboken 17-18, kan ni läsa där. Och vi uppmanas ju alltså att dra ut ur Babylon och det här. Bilda er egen uppfattning, kolla upp och rösta som ni känner på söndag. Ha det bra. Hej då.